Ja, jag heter Carina Altonen och är ordförande för Emmaus på Åland. Och numera är jag också president för Emmaus Europa. Den första modevisningen ordnades 1995. Då var jag nybliven volontär, frivilligarbetare på Emmaus. Så att jag har varit med och gjort modevisningar sedan dess och varit konferenser. Det fanns tre olika skäl till varför modevisningarna har varit så lyckade och vad vi hade för tanke med dem. Och det var det första, det är att alla är vackra. Det spelar ingen roll hur utsidan ser ut, om du är gammal eller ung, kort eller tjock eller vilken hudfärg du har. Det andra, det var att vi en dag om året, då vill vi bjuda på oss själva och ge tillbaka till ålänningarna av allt som vi får. Och den tredje orsaken var ju också att det var en möjlighet för oss att bjuda in ålänningarna och berätta om Emmaus verksamhet och vad vi gör. Sen hade vi också lite kul på scenen och hade så lite samhällskritik och så i de här små sketcherna som en modevisning består. Oh, 30 år modevisning, det ser jag verkligen fram emot. Jag tror faktiskt att det är ett bra sätt att bevara det till framtiden, att göra små nedslag från tidigare års modevisningar. Att försöka göra en ny modevisning som en liten film som man kan ta fram och njuta av. Eller skämmas över.